statsminister Stefan Löfven, du gjorde comeback efter 40 år som trädplanterare. Hur var det? Mer än 40 år tror jag. Det var kul. Jättekul. Det här är så viktig del av Sverige. Skogen är en sån otrolig naturtillgång för Sverige. Att sköta den på rätt sätt är naturligtvis viktigt för vårt land. Så det var roligt att göra och lärorikt att höra. Vad har du lärt dig om den svenska skogen idag? Ja, vi, som jag sa, det här är en naturtillgång som vi funderar på hur vi kan använda ytterligare. Och det är bra att få tala direkt med ett företag som Holmen om hur de sköter skogen. Vad ser de för potential? Och inte minst det vi såg tidigare, det här naturområdet, där hur de faktiskt är väldigt, väldigt måna om att sköta naturen, se till att bevara arter och så vidare. Så det tycker jag var imponerande. Kommer ditt träd att växa bättre än det träd som alliansledarna satte för 12 år sedan? Vi får se det, du. Det var en koll här nästa år, men det utgår vi från, ja. Någonting helt annat då, Stefan Löfven, enligt Dagens Industri idag säger LO nej till enkla jobb. Kommentar. Ja, det är ju inte så att de säger det, utan spekulation. Men det pågår i samtal. Det är viktigt för oss att ha jobb som det är lätt att ta sig in på. Och vi har varit väldigt tydliga, och det skiljer vi oss gentemot de borgerliga, att här ska vara jobb med schyssta löner och bra villkor. Det där skiljelinjen går. Och nu är det viktigt att arbetsgivare och fack fortsätter att diskutera hur ska man göra det. Hur ska man göra det lättare för människor som har relativt låga kvalifikationer att också ta sig in på arbetsmarknaden. Har vi en kris inom polisen idag? Det är ett läge som är naturligtvis besvärligt när många ger uttryck för att omorganisationen är i sig besvärlig och ställer till det. Det är en gigantisk omorganisation. Vi måste förstå vad det här handlar om. En myndighet med nästan 30 000 anställda ska ställas om. Så det är klart att det kommer att ta tid. Och vi måste ge det den tiden. Det ska också bli en uppföljning på den här omorganisationen som Statskontoret ska göra. Men vi måste vara vaksamma för polisen. Det måste fungera naturligtvis. Och hela tanken med omorganisationen var att se till att få polis närmare befolkningen. Och det är det som vi ska hålla ögonen på. Men du vill inte använda ordet kris? Nej, jag tycker inte vi ska göra det. Det är klart en besvärlig situation och många människor upplever att vi behöver mer skydd och så vidare. Och det ska man ta på allvar. Det ska vi absolut respektera. Men jag tycker inte vi ska sätta någon krisstämpel. Vi ska inte bara följa det här noga, utan vi ska också naturligtvis åtgärda vart efter vi ser det behövs. Det kommer rapporter om att i Växjö finns det inga restvakter i Enköping kunde polisen inte ingripa när de såg en drogpåverkad 14-årig flicka. Bara 14% av de anmälda brotten klarades upp 2015. Vad säger de om allt det här? Ja, men jag kan inte kommentera alla de uppgifterna var för sig, utan nu har vi en omorganisation som är på gång. Myndighetens ledning har det ansvaret att se till att det fungerar. Och statsråd som följer det här naturligtvis väldigt noga, och vi kommer också att skjuta till mer resurser till polisen, men inte bara mer resurser som krävs, utan faktiskt också se till att den omorganisationen som beslutas, att den genomförs. Och i det fall där man behöver göra förändringar så är det upp till myndigheten att se till det. Jag har läst polisens delårsrapport. Under första halvåret i år minskade antalet poliser med 172 personer. Är det oroande? Vi ska öka antalet poliser, och det har vi gjort successivt. Det är inte vad som händer nu. Så det här är en ögonblicksbild. Jag säger, under lång tid så har antalet poliser ökat i Sverige, och vi skjuter till mer resurser också i polisen. Vi kommer att utbilda fler poliser naturligtvis. Men det är myndigheten som ansvarar för det. Vi lägger till resurser. Vi ska se till att vi har en polis som fungerar. Den ska finnas närmare medborgarna, och vi får hela tiden följa upp och åtgärda det som behöver åtgärdas. Vad säger du till dem som tycker att rikspolischef Dan Eliasson borde sparkas? Nej, men rikspolischefen är tillsatt. Han är chef för polismyndigheten, och han har ansvar för att se till att utveckla verksamheten så att den fungerar bra. Till sist då, Anna Kinberg Batra, moderatledaren, hon sa igår att Sverigedemokraternas väljare är inte rasister. Vad har du för bild av Sverigedemokraternas väljare? Nej, det är min bild också. Jag pratar om Sverigedemokraternas ledning. Sverigedemokraterna är dock ett parti som kommer ur mer rasistiska och nazistiska rötter. Det är ingen tvekan om det. Det behöver man ingen längre koll för, men det är inte så att jag anklagar Sverigedemokraternas väljare för det, nej. Deras väljare är välkomna till Socialdemokraterna. Det är klart att man ställer upp på Socialdemokraternas politik, vilket allt fler gör och kommer att göra. Tack för det. Tack.
Ja, det var statsminister Stefan Löfven. Det är ute i skogen, 3 mil utanför Örnsköldsvik befinner vi oss. Och Stefan Löfven, han har fått en dragning av koncernledningen för skogsindustrijätten Holmen. Vi är ute på en plats där de har avverkat träd. Och för bara en liten stund sedan planterade alltså statsminister Stefan Löfven själv ett litet träd, precis som alliansledarna gjorde för 12 år sedan, ganska exakt, när de besökte dåvarande centerledaren Maud Olofssons bostad. Ja, vi talade en hel del om poliskrisen, och det är ju det som är i fokus. Expressen rapporterar idag om detta, och vi kommer naturligtvis att fortsätta den bevakningen.